morgon. Stora dagen är här. Va? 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 Och nu ska jag sätta lite färg på honom igen. Det blir sista laget. Han har ju kladdat till sig nu under kvällen. Så vi touchar upp. Han behöver inte så mycket mer färg, för jag tycker han är rätt mörk nu. Den här färgen liksom, den mörkar efter lager och lager som han har lagt, och den har fått sjunka in i kroppen. Så Boko, lägg lite färg. Ja, yeah, man. Han har ätit sina första matlådor. Och efter det så, vad är klockan nu? 7? 6? 6.30. Ja, 6.30 någonting ish. Så får vi bara ta och läsa ner, vila, posera lite mer. Och så rör vi oss iväg mot arenan. Det här blir, stämningen är, den är en kontrollerad laddning. Är i luften. Förväntansfull. Ja, det är det vi har nu. Så nu är det dags för mig att sätta in och jobba. Måla den här grabben. Så ses vi sen. Och vi är på väg in till tävlingen nu. Arenan. Som ni ser, jag ser ut som en isbjörn. Pontus ser ut som en liten kambodjansk pojke som inte fått mat på ett halvår. Men det ser bra ut, det gör det. Så, nu är det spännande. Jag har fan inte mycket att säga nu. Jag kan typ släppa ut mig vad fan som helst nu, så det är bäst att hålla käft, tror jag. Så vi ses när vi kommer fram till arenan, som har ett visst namn men som inte har lärt mig än. Så vi ses en stund. Här är det dags nu. Nu skrivs historia. Vi är redo. Arnold är redo. Vi har ätit alla våra matlådor. Vi har inte missat några träningar. Vi har inte missat några updates. Vi är fan 100%. Inte en miss. Inte ett shit. Vi har gjort allt vi kan. Och det ser bra ut. Ser bra ut. Nu ska vi bara ta oss förbi den här kön. För att vi är atleter, så jag misstänker att vi inte ska behöva stöka. Vi får se hur det slutar. Vi är här och vi är backstage nu, vi är framme. Vi har fixat nummerlappen av Pontus. Cirka 20 pers i hans klass, om inte lite mer. Inte för att det kommer att spela någon roll. Han är sist ut, så jag sa till honom att det blir perfekt. Så alla börjar komma ut den ena efter den. Ni vet hur det är när man ser på tävling. Bara, åh, han var bra. Åh, han var bra. Åh, han var bra. Fokus, bra. Och så kommer han ut och bara, åh, satan. Alla andra sör ju egentligen. Så att nu är snart dags. Sista matlådan. Och de säger att vi är i tid, så det skulle ge oss i så fall cirka 40-ish minuter innan vi drar igång. Vi kommer inte vara i tid, men vi har tur om vi åtminstone är 20-ish, 25 minuter försenad. Det är väl det mer eller mindre vi räknar med, och det som är det vanliga. Det kommer göra att vi kommer vara bang on the buck. När vi lämnade lägenheten nu så var han så nära 100% vi kan komma. Så jag är nöjd. Jag är jävligt nöjd, det kommer bli sjukt för att fokusera nu. Bra. Vi ses från scenen nästa gång, eller när han pumpar upp kanske. Vi får se om mina nerver klarar av att filma någonting. Yeah baby. Kör en runda. Det är cirka 4 minuter. Jag har glänsat. 4-3 minuter. Fan, nu är det action. Det ser jävla bra ut. Och Pontus, han är fan helt jävla ice cold. Han snapchatar. Han skiter i alla andra. För han vet att han är bäst.
konstiga missfärgningar i ansiktet eller något, va? Inte som jag kan se. Nej, det är inte. Det är liksom... Nej, ingenting. Du är jättefin. Ja. Jättefin. Färgen och glazen är top notch liksom. Fortsätt att göra så här, för liksom bara trycket, du blir bara större och trycker. Det bara kommer mer och mer. Allt vi har ätit nu börjar komma till liv liksom. Los 10 mejores para la semifinal. It will be a very huge lineup with 28 athletes. Pontus! Besökte mig till mig besök! Besök till mig! Besök till mig! Gentlemen, front position please, and hold your pose. Marki nisko i tu! Kurta, top up! Men Pontus! Samma chans när vi är stor! Hallå!
Gentlemen, don't twist, please. Stay front position. On the stage, spread out. To the right. The rear. To the right. Face the front. Thank you, gentlemen. The whole lineup, please. One more time, front position. Portugal, Belgium, France, Kuwait, Portugal as well, Kuwait as well, Spain, Italy and Sweden. Y aquí los tienen a los 10 atletas que han entrado en la semifinal de la talla baja. En orden de aparición, Italia, Portugal, Bélgica, Francia, Kuwait, Portugal, Kuwait, España, Italia y Suecia. Gentlemen, front position. Raise your trunk and hold it up. Thank you.
contest. Turn it to the rear. To the right. Face to front. Thank you, gentlemen. Bra, gubben! Hemos visto las dos comparaciones de grupo. Lo próximo, los favoritos de los jueces para la final. Comien. Comien. Gentlemen, let's be ready for the call outs. Belgium. 243. Dimas van den Einde, Belgium. 250. 251. Frans Kuwait. 264. 266. Bra! Spain and Sweden. Belgium, France, Kuwait, Italy and Sweden in this pull-out. Gentlemen, call to turn to the right. Come here, Pontus! Turn to the rear. Turn to the right. Face to front. 264, switch with 242. 42, join the group. Turn to the rear. To the right. Face the front. To 251, stay. All others on the side, please. Kommer ut i första callout samtidigt som vi ställer oss i givakt, för här står vi med ordföranden av SSK. Känns mycket bra, känns mycket bra. Pontus är bästa formen. Det är det, visst är det? Vi tycker han är en klass för sig. Niklas, du som har dömt. Jag har inte dömt. Nej, inte dömt här. Men du har dömt. Nej, inte det heller. Okej, skitsamma. Men vi kan komma en expert här just nu, förutom mig. Och jag är ju... Vad tycker du liksom, vad är det första du lägger märke till när det kommer till mäns fysik? Vad är det du vill se i mäns fysik att se? Det är ju själva prestationen. Helheten. Den vardagen som jag tittar på. Det är ju faktiskt.
gentlemen, we have seen the semi-final in men's physique short class up to 170. Thank you, gentlemen. You can leave the stage until the final, only the top six. So the Texas is going to heal. Thank you very much, Paolo Rinaldi, Bruno Lorenzo, Dimas, Pantene, Yedara, Sadibu, Nawal, Al-Ansari, Gurren Singh, Mohamed Al-Zababi, Michel Bosca, Corrado, Lampirecchia, y Pontus Koskelainen. Pontus ska vara nöjd, och där ser ni han skriver om sin nöjd. Och vi lär få se honom i en final inom kort. Fokus! Bra! The man of the hour är vi här, och vi väntar på final-linen. Nu är jag verkligen inte rolig för att det här ska vara klart. Samtidigt som när jag såg honom där, när han stod med topp 4, eller topp 5, eller hur fan man vill räkna. Det var ännu tydligare för mig att det här ska fan vara klart. Det är en liten kedja som skiljer oss åt just nu, men vi har gått en tid. Och jag känner på mig topp 4 ordentligt. Det känns bra, det här är riktigt bra. Jag har ingenting att säga, ni ser mig fan själva. Ord är överflödiga. Yeah, baby! In men's physique up to 170 centimeters. And I will introduce in a very fast way all of them, starting by your left. Number 242 from Portugal, Bruno Lourenço. 243, Dimas van den Einde, Belgium. 250, Edara Sadibou, France. 251, Nawaf Al-Ansari, Kuwait. 264, Corrado Lampidecchia, Italy. And 266, Pontus Koskelainen, Sweden. Thank you, gentlemen. Come on, Pontus! We are going to retire the whole category, one moment. To the right. Face the front. Jajamän! Så är gubben! In i mitten där, bra! Kom igen Pontus! To the right. Turn to the rear. To the right. Face the front. Snygg! Bra! Thank you, gentlemen. You may leave the stage. Thank you. Thank you. We have seen this final with Bruno Lourenço, Dimas van den Einde, Edara Sadibou, Nawaf Al-Ansari, Corrado Lampidecchia, and Pontus Koskelainen. Gracias.
Ja, det här gick inte riktigt som vi trodde eller som egentligen någon trodde. Jag förstår verkligen inte. Ni kan få döma själva liksom. Ni har sett line-upen och jag försökte filma så bäst jag kunde. Och ändå liksom, allt syns inte på videos som det är verkligheten. Men ni ska verkligen veta att Pontus var jäkla succé, tycker jag. Alltså, ja, men hårdhetsmässigt och sådär. Jag förstår verkligen inte. Jag kan acceptera killen som vann. Han hade väldigt runda och fina muskelbukar och jag tror jag skulle stå mellan honom och Pontus. Men han matchar inte Pontus hårdhet. Han matchar inte Pontus posering. Och inga av de andra gör det egentligen heller. Det står rätt tungt just nu. Och det är lite jobbigt för att man... Det har ju gått precis som Ville. Luken är hans bästa... Det är det bästa Pontus vi kan få fram 2016. Och så blir han slagen av sämre motståndare och då blir det liksom... Vad fan ska vi göra liksom? Allt har varit perfekt, ni har lagt upp det perfekt, det har blivit stort som helst. Du behöver inte tacka mig, va fan? Nej, men det är ju perfekt, det är väldigt gott. Vad mer kan vi göra? Här är vi mitt ute i... Vad heter det? La Bamba? Nej, La... La Rambla. La Rambla. Som Mandy här. Tydligen hon är på läs, hon vet att det här är ett känt ställe. Och det finns en massa fina byggnader här runt omkring. Ni kan se den där. Här har vi en fin byggnad. En väldigt fin byggnad också. Och vi har mycket bakom oss. Men Mandy, hon körde sin europeiska stora debut igår. Det kan du få göra. Bra, tack. Tack så mycket. Hur känns det? Jo, det gick väldigt snabbt. Det var så puff, så var jag av scenen och så var det inte så mycket mer med det. Men den här gången så var jag superlugn. Alltså hur lugn som helst backstage, jag hade gott om tid liksom. Och ingen stress, var inte nervös. Men det kändes som att jag hade allting liksom under kontroll och så. Så jag var väldigt, väldigt självsäker nu på något sätt. Det såg väldigt fint ut. Vi såg det inte på scenen, men vi har sett allt hela vägen upp mot scenen genom sociala medier, visst är det också. Och vi tycker att du är, om inte bättre form än du var med fitnessgalan i våras. Så jag tror det ser verkligen lovande ut. Och du är nu, hur många dagar ut från SM? Du är dålig på matte? 6 kanske. Varför dag idag? Är det söndag? Det är 7 dagar ut. 7 dagar? Ja, 7 dagar ut från SM. Ja, det är en dag. Precis, så det blir ännu bättre. Och vad hände efter SM? Vilka var du på planen? Nej, alltså beroende på hur det går på SM såklart så hoppas man ju på att bli uttagen till nordiska mästerskapen. Som går i Alingsås? Ja, just det. Ja. Ja. Så det är ju nästa steg. Utefter det sen så får vi se lite. Jag ska kolla på lite mer internationella tävlingar också. Men ja, beroende på hur det går på SM och sen om det blir NM, beroende på hur det går där, så avgör jag sen hur våren ser ut. Då kör ni intervju. Ja, efter, ja, absolut. Och vi ses på SM, så vi kan få med på intervju där också. Ja. Ja, så stay tuned för ni kommer att se mer av Mandy i framtiden. Och jag lägger till här någonstans hennes sociala medier och YouTube-kanalen också. Mandy Finger. Visst är det, ja. Så att ni kan hänga med henne hela vägen in mot toppen. Boom!
Eller är det tänkt att vi ska avsluta den här, vad ska vi kalla det? Ja, det här delen av resan. Klockan är strax över midnatt här i Spanien just nu. Söndag. Och Pontus är... jag är så dålig på matte, men är du 5 dagar ut? Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Ja. Ja, 5 dagar ut från Prag. Det blev inte så mycket filmande efter, efter att vi hade tävlat klart. För att helt enkelt liksom, luften gick lite ur den där. Men efter det så gick vi ut och stoppade oss en del kalorier. Tröstade varandra, tröst åt. Och sen så såg Zilla få en god nattsömn. Och idag har vi fått in träning, benträning. Och väldigt mycket promenader fram och tillbaka. Så att vi har låtit besvikelsen sjunka in lite. Och vi har tänkt ut en plan som blir nästa steg inför Prag då. Det är inte så att vi känner att vi kan få en särskilt mycket bättre paket. För att paketen var jävligt bra. Nu i fokus. Så. Nu i lördags, igår. Var det igår? Ja, det var det. Det var igår. Så att... det var bara lite annorlunda. Jag har en plan, tror jag. Ja. Jag har en plan. Eller så ljuger jag bara för det. Kom och säg hej. Eller kom och säg hej då, tekniskt sett. Du bara står där halvnaken och steker äggvitor. Fixa mitt sista mål och fixa lite torsk inför imorgon. Dra lite skinn, för man skinn på all torsk här i Spanien. Och den är saltad. Den är saltad som 17 också. Väldigt salt. Så, ja. Kan det vara det som gick fel? Det var salt i torsken. Ja, nej, det gick inte fel. Det var ingen som gick fel. Förutom att det blev femma. Det var det enda som gick fel. Ja, men det såg jävligt bra ut. Nu har ni fått se också vid det här laget. Ni har fått se videon och line-upen och sådär. Så ni kan göra en egen bedömning. Jag kan bara säga att det såg ännu bättre ut i en real life. Så att... ja, det kommer för alltid att bli ett mysterium. Men vi kör vårt race. Prag, here he goes. För att jag flyger mot Göteborg imorgon. Och då är det vidare jobb inför SM. Och då får ni träffa Gåvan, Linnea och Jenny Wallin som går upp igen. Trio av success. Men nu ska vi inte vara för kaxiga, för att man vet aldrig vad som kan hända. Nej, men de ser väldigt lovande ut alla. Mm. Ja, det gör de. Det gör de. Så tills nästa gång, tills nästa avsnitt. Tack för att ni följde med på den här äventyren. Och vi ses down the road. Ha det bra.